Det var nog bara om jag skulle gå. Det är väl samma som vi gör. Kom igen, Simon! Det är en bra. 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 Det är en bra.
Så jag ville blåva. Jag måste ringa hem så att jag får en mycket för att äta. Och maten är klar. Vinnare i minus 8 kilo nybörjare.